Vilken dag är det idag, Oskar? Ja, tydligen en normal dag. Nej, men det är fredag. Ja, det är fredag. Det är inte en normal dag. Det är en as. Det är tacofredag! Ja, jag vet. Shit, det hade jag inte ens tänkt på. Vi har handlat tacos. Eller Jens har handlat tacos. Han är ju och bajsar på bajsaletten. Sen tror jag Eriks idé var att åka och klättra lite grann. Då behövs det ju en god tacos. Jens! Men Jens! Vem är Jens? Oj! Okej. Okay. Jag vet inte, jag skulle väl kunna kalla mig för en före detta skidåkare som inte åker så mycket längre. Mina intressen. Spela golf, skidåkning, wakeboard. Alla möjliga actionsporter. Reser runt och lever livet. Nu har jag rest upp hit till oss. Allt för tack också. Vilken grej. Då har vi ätit upp. Och vi ska till lokalen och kolla om... Vi kan åka lite bil på isen. Mm, för Micke på lokalen vet var man kan åka. Det vet vi inte, men Micke brukar alltid veta allting. Ja. Ja. Fast jag har aldrig liksom tryckt så försiktigt. Mm. Här var det länge sedan du var, va, Jens? Ja, hur länge sedan var det här för dig? Jag vet, det var tre. Kolla, här har vi Måns. Hej så Oskar. Hej. Du får hälsa på Jens, Måns. Va? Hej Jens. Vad är det? Vad är det? Hej. Hej, det är Måns. Jens. Hallå. Hej. Om vi kör en taktik, vi ska se hur det går. Vi har joggat. Hur väntar du mest klart? Vi har kört lite dubbel kaboom har vi gjort. Oj. Det var länge sedan. Får man se en? Ska vi köra? Ska vi dra en dubbel? Kör! Det här kommer snart. Ja. Är du glad eller? Ja, fredag. Och Jens är ju tillbaka. Ja. Jens är glad. All right. All eyes on you. Engelsk vlogg. Engelsk vlogg? Är det det? Nej. Nej. Jag ska köra dubbel kaboom. Och landa det för fjärde gången. För fjärde gången? Ja, och jag har inte landat det förut annars. Bara tre gånger innan. En gång idag. Bra. Så det blir jättebra. Jag önskar han lycka till. Vad ska du göra? Dubbel kaboom. Va? Eller kör du först? Ja, fan ja. Nej, jag kör först. Ja. Jävla. Åh! Nej! Du är inget stötsam. Vad säger du om det där? Det gick fort. Det var inte så högt, men det var bra. Han klarade det. Åh, snyggt! Shit! Du skulle ju kunna gjort trippel ju. Ja, inte riktigt. Men nära. Det där förut har jag bara precis kommit runt. Ja. Men nu kommer jag lite mer. Ja, det är bra höjd. Ja. Kan ni berätta lite hur vi känner er? Vi började på en träning förra året som heter Mad Fly. Nej, så började det inte. Nej. Nej. Hur började det? Förut, du, jag och Elia och Karl Värme. Vi var här på lokalen i Neonballen där. Och gjorde lite volter och sen så var de där. Så vi började vara med. Sen så när vi skulle sticka hem så sa ni typ, ja vi ska börja en träning här som heter Mad Friday. Så då började vi gå på det. Jag tror inte jag var med på det då. Nej, jag, nej du kom ju, nej du kom bara första träningen. Ja, jag kom första träningen. Och sen så började du lära känna Lovisa. Mm. Och sen Micke. Åh, nu är vi som en familj. Ja. Ja, i alla fall. Ja, jag med. Som Erik brukar säga att Micke är pappa och Lovisa är mamma, så är det här... Exakt! Han är två till barn. Ja, han är två. Det här var den lilla brorsan. Det är jag som är mamma. Ja, det är jag som är pappa. Vad pratar hon om? Jag vet inte. Oj. Vad sa hon? Att de hade gäster imorgon. Men jag skulle få schemat, så kan vi kolla när det är ledigt. Så kan vi köra då. Oj, då kanske blir isbilkörning imorgon. Uh-huh. Jag vill inte, Oskar. Ja, de har hittat på såna här knäppa grejer. Nu ska vi åka klättra. Nej, shotgun. Nej.
vi kommer vara livrädda nästa helg. I alla fall jag. För de ska ta med oss på ett gammalt spökhus. Det är 102 år gammalt, ut i ingenstans. Och det är tydligen spökar där. Och jag är jätterädd för läskiga knarrljud och skräckfilmer. Det är en riktig fegel. Sluta! Sådär. Det här är som lokalen 2. Det är 1,5 mil bort. Fast den heter bygården istället. Ja, och det är här klättringen är också. Jag har fått Ilans problem. Jag glömde mina klättringskläder hemma. Så det blir nude climbing i kalsonger. Nej, jag glömde inte alls kläderna. Nej, jag glömde dem på lokalen. Och så är det mina jättesmå kalsonger. Ja, jag säger det. Han har planerat ut allting. Han tog de minsta kalsongerna och sa, och jag glömde mina andra kläder på lokalen. Vi kan åka förbi lokalen sen så kan jag hämta kläderna. Ja, men du glömde dem ju med mening. Tror du jag glömde dem med mening? Nej. Nej. Faktiskt inte. Det är ju det är typiskt Oscar skulle kunna vara. Kolla, jag snickade till och med. Jag snickade. Tja! Tja! Sådär, nu är klättringen avklarad. Det blev en kort men intensiv. Ja, bara styrka, ingen teknik här. Så nu åker vi väl hem och kanske myser med en film. Jaha, han har inte hittat sin mobilen. Oskar gick tillbaka till klättringen för att inte hitta mobilen. Och han hade lite problem att komma in för dörren gick i självlås. Vi ringer den, vänta! Calling Oskar Karlsson. Vad gör han? Du har kommit till 07:30. Vi testar igen. Ja.